Här på Ester serverar vi dig god och vacker mat med det lilla extra. Som familjeföretag är vi alla engagerade i att prestera vårt yttersta för att din upplevelse ska bli mer än bara en middag. Sätt dig i vår välsorterade vinbar och pröva något nytt. Eller bara njut av den fina atmosfären. Dessutom, första och sista fredagen i varje månad har vi 30 plus med liveband och DJ. Gå in på vår hemsida restaurangester.se för att inspireras av våra menyer och events. Välkommen till oss på Ester, Norra Torggatan 4 i Kungsbacka.